Om en krokig landsväg ersätts med en motorväg blir vägen 20% kortare och hastigheten kan ändras från 80 km i timmen till 100 km i timmen. Och hur ändras körtiden i procent? Så först kan vi titta på vad är det som händer när vägen blir kortare. Jo, när vägen blir kortare så kommer ju den här färdtiden, den här körtiden att minska med motsvarande del då. Om en väg blir hälften så lång, ja då tar det hälften så lång tid att åka. Så om vi tänker så här att om vägen blir 20% kortare, blir också körtiden 20% mindre. Så den delen är det inget problem med. Problemet kommer i nästa led när vi ska titta på den här hastigheten. Vad är det som händer med den här körtiden när hastigheten ökas från 80 km i timmen till 100 km i timmen? Och då tänker vi oss att vi har det här sambandet när det gäller hastighet. Hastighet är lika med sträcka delat med tid. Tid här. Så det kan vi skriva som tid är lika med sträcka delat med hastighet. Sådär. Och om vi nu antag att sträckan är s kilometer lång. Sådär. Jag vet ju inte hur lång den här sträckan som man ska färdas då är, men jag säger att den är s kilometer lång, för s-sträckan, första bokstaven i ordet. Så då tar det ju en viss tid att åka den här sträckan. Så tid för att åka sträckan vi skriver så här, tid för att åka sträckan före höjningen då blir då tid, kan vi skriva som tid, och så skriver jag här före är lika med sträckan som jag sa var s delat med hastigheten före som var 80. Och tid för att åka sträckan efter höjningen blir, och då skriver jag tid efter. Den är då tillsammans som samma sträcka som ska köras, alltså s, delat med den nya hastigheten som är 100 km i timmen. 100 km i timmen, då blir det s genom 2. Och för att få fram förändringsfaktorn som det här medför då, ges av nya värdet genom det gamla sådär. Och det nya värdet på den tid, eller det nya värdet för tiden, det är ju den här då, s genom 100, s delat med 100, och tiden före det är s delat med 80. Och det här, det kan vi skriva som s genom 100 gånger, då byter vi plats på det här, 80 delat på s.
Och då kommer den och den att ta ut varandra. Så vi kommer att få 80 genom 100 här. Och 80 genom 100, det är detsamma som 0,80. Så förändringsfaktorn då, hur körtiden förändras av hastigheten, ges av förändringsfaktorn 0,8. Så vi hade då en förändringsfaktor här. Vi har en minskning med 20% av körtiden. Så det blir också en förändringsfaktor som är 0,8. Så den totala förändringsfaktorn blir då 0,8 gånger 0,8 lika med 0,64 borde det där bli. 0,64 sådär. Och en förändringsfaktor som är 0,64, hur mycket förändras då körtiden? 0,64 är lika med 64%, och 64% minus 100%, det är lika med minus 38%. Nej, förlåt, 36. 36, vi kan dubbelslå 64 minus 100. Så där minus 36%. Så svar. Körtiden minskar med 36%.